Liverpool är sämst. Det är du som ska lyssna. Okej, okay, ja, om Liverpool torskar varje match, sitter vinner varje match, då vinner City, men... Oh, som att det kommer hända. Gå in, gå in. Höger? Klaus Höger? Ja, fan lägga poison i mat. Hallå, du vet det, guden ändå Bele. De har såhär... De har aldrig vunnit riktigt såhär... förtjänt, om man säger så. Nej, fan vad billigt. Det är alltså, det är alltid såhär att de blir målet i 90e minut. Ja, ja. I don't play. Jag tycker Liverpool är som Real hur hela tiden. Okej.